nu, spänn till vänster. Den där var lite svårare nästan, den hade jag inte väntat mig. Bra. Nästa gång så tänk nästan att du låter bogen springa lite för åt sidan, det som vi var emot åt andra hållet. Om du kan få någon nästan lite grann böja sig upp vänster och få bogen att springa lite före. Bra, fram. Bra, där, där, bra. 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 Mycket bättre. Kändes det konstigt? Ja, lite grann. Ja, men här blev den ändå bättre. Jag tror att du tycker nog att du har bogen ganska mycket före. Ja. Men det blev rätt bra. Bra,
Så bra. Så att du inte tappar den där, att den är svagt ställd åt fel sida. Bra. Där måste du jobba lite på övergången också och röra lite på vänster så att man inte blir för lång. Aha. Som du måste stänga tillbaka själv för höger benet eller galoppskänken. Bra, bra, tygen. Bra, sitt på rumpa. Där. Bra. Så att du känner själv att du kommer ner på sittbenen. Du har en jättefin sits, men du får inte lätta på det där trycket. Bra. Ja. Ja, jättefin. Där ja. Lite. Ja, bra. Lite, lite, lite till framåt och våga lossa lite till i munnen om du kan. Rör lite på bettet, rör på fingrarna. Så ja. Skulle vilja att öronen kom ner några centimeter och nosen kom in. Få in lite i tanken, men ja, vänta, börja om, så ner i sikten. Bra, och så rör lite på bättre. Få in lite i tanken att du vill ha mer öronen på din nosen lite grann. Ja. Bra. Håll i, bra, håll i. Man inte lurar dig och släpper på den. Ja. Bra, lite till igen, stäng lite ut. Kan bli förböjd annars. Så. Jag vill ju gärna att man ska kunna locka in oss, men man måste ändå ha kvar på yttersidan där. Bra, fint. Tänk på öronen ner och nosen in. Jättebra. Bra, mycket bättre. Är inte det för stort? Ulrika, är inte där den jag rider på? Ulrika. Ser ni där den, vad den heter? Har du? Ser ni där den jag rider på? Ja, ser den. Ja, just det. Yttersen heter. Bra, fint. Akta lite så du inte tappar riktigt fingret, för då blir det lite att man viker sig till höger. Titta lite ibland på öronen och nosen där så du ser. Bra, bra. Ja, då är det nästan lättare att ha honom kvar i formen när du får tag på den här vänsterbyggen. Bra. Att du använder kortsidan till att hämta tillbaka formen och tempo och allting. Bra! Där ja! Och så inte förböja till höger. Bra! Du vinner i formen nu. Du får akta så du blir lite grann åt till höger. Där ja! Bra! En gång till. Bra! Ja! Bra! Bra! Bättre! Yeah.